Betoning. Betoningen är olika i olika ord. I svenska språket har vi vokaler och konsonanter. De är viktiga när du lär dig att uttala ord på rätt sätt. Lyssna på några ord. Lång vokal. Mat. Ful. Bok. Vis. Vet. Här låter vokalerna som de gör när du läser alfabetet. A, U, O, I, E. Lång konsonant. Matt. Full. Bock. Viss. Vett. Här betonas konsonanterna. Nu jämför vi. Mat, matt. Ful, full. Bok, bock. Vis, viss. Vet, vett. I korta ord tittar du oftast på vokaler och konsonanter för att veta hur du ska uttala orden. Om det är flera konsonanter så kan du ana att betoningen ligger på dem. Hund, säng, arm, tack. Men det finns naturligtvis undantag. En kam, kom. Du skriver inte 2 M i slutet av ett ord, förutom i lam, dam och ram. När vi har längre ord delar vi ordet i stavelser. Lägenhet. Lägenhet. Det är 3 stavelser. Fotboll. Fotboll. Det är 2 stavelser. Betoningen ligger på olika stavelser i olika ord och det är inte alltid lätt att veta var du ska betona. I ord som har varit svenska ord länge så är ofta första stavelsen betonad. Klocka. Skola. Tröja. Byxor. I ord som vi har lånat från andra länder är ofta sista stavelsen betonad. Miljö. Persien. Garage. Medicin. När det är sammansatta ord kan det vara betoning på flera stavelser. Bostadsbrist. Väderprognos. Tänk på att ändelser aldrig betonas. Skolan. Skolor. Skolorna. Hästen. Hästar. Hästarna. En ändelse är den del som läggs till i slutet av ett ord för att ändra ordet från till exempel singular till plural. En del ord har olika betoning fastän de härstammar från samma ord. Har praktik. Praktisera. Praktiskt. Betoning är olika i olika meningar. Vi betonar ord som är viktiga i meningen. Det brukar vara huvudverb, objekt och adverbial som till exempel beskriver tid och plats.
Vi ska titta lite på hur vi betonar. Jag ska cykla till jobbet. Här är det verbet och till vilken plats som är den viktiga informationen. Och där ligger betoningen. Vi betonar sällan pronomen eller hjälpverb. En mening kan också få en helt annan betydelse beroende på vilka ord du betonar. Vad betyder den här meningen? Jag ska inte cykla till jobbet idag. Här betonas verbet, platsen och tiden. Meningen betyder att personen inte tänker cykla till jobbet utan ta sig till jobbet på ett annat sätt. Jag ska inte cykla till jobbet idag. Jag ska inte cykla till jobbet idag. Vad betyder det? Det kan betyda att någon har tjatat på mig att det kanske är för halt för att cykla. Så till slut går jag med på att inte cykla. Jag ska inte cykla till jobbet idag. Jag ska inte cykla till jobbet idag. Vad betyder det? Det kan betyda att du har sett att det är för dåligt väder för att cykla, så du tänker absolut inte cykla. Jag ska inte cykla till jobbet idag. Jag ska inte cykla till jobbet idag. Vad betyder det? Det kan betyda att du inte ska cykla till jobbet, men att du ska cykla någon annanstans istället. Jag ska inte cykla till jobbet idag. Jag ska inte cykla till jobbet idag. Det kan betyda att du inte ska cykla till jobbet idag, men att du tänker cykla till jobbet en annan dag. Jag ska inte cykla till jobbet idag. Ja, du får alltså se till att betona på rätt ställe om du vill vara säker på att bli förstådd. Lycka till!